Okej. Så jag ska prata om Region Skånes vägval. Jag tänker inte så mycket att fundera så mycket över varför vi valde just en lösning vi gjorde, utan snarare att vi gjorde ett vägval och vad vi ville uppnå med det vägvalet. För syftet då med SDV, som vi kallar vårt projekt i införandet av ett nytt journalsystem, börjar ju någonstans i det lilla, det väldigt interna, där effektiva processer och bättre kvalitet är det som är mest pressande för oss. För er som var här på förmiddagen och lyssnade, så är det ju en stor administrativ tyngd för många som jobbar i vården med de system vi har. Det är ju inte system kanske direkt som stödjer oss i vårt dagliga arbete, utan kanske snarare hjälper oss i det. När man sen tittar lite vidare så blir det också väldigt viktigt för oss med upplevelsen, både för patienter och medarbetare. För den kommer bli avgörande för hur vi faktiskt sen drar nytta av den här nya tekniken, det här nya stödet som vi faktiskt vill implementera i vår verksamhet. Och det vi vill uppnå i detta, det är ju såklart en bättre befolkningshälsa. Att vi faktiskt på allvar bör titta lite innan vården. Att vi tittar på hur kan vi hjälpa och stötta våra invånare till en bättre hälsa. Både primär- och sekundärprevention. Och såklart, det vi alla kämpar med och det vi alla har som mål, det ökar tillgängligheten. Men också faktiskt våga titta på tillgänglighet i lite nya perspektiv. Det handlar inte kanske nödvändigtvis om att få igenom ännu fler patienter på en arbetsdag, utan det handlar kanske om hur behandlar vi dem? Vem är det som behandlar dem? Och därför så är det lite grann så, när vi nu tittar på vårt nya journalsystem, så handlar det inte om att det ska bli snabbare, större, bättre. För vi kan inte ha det här linjära tankesättet med detta. Vi måste tänka att det här är något helt nytt. Vi måste förändra grunden hur vi faktiskt arbetar. Och vår framtid, den är inte någon större skål. Det är faktiskt en hel ocean av möjligheter. Därför vet vi inte heller riktigt hur allting kommer se ut för framtiden. Vi vet bara att det kommer krävas mycket mod av oss. Och även det vi hörde här på förmiddagen, just med lagar, med hur vi arbetar, vilka roller vi har haft tidigare, vilka roller ska vi ha för framtiden? Det är sådana saker som vi nu funderar väldigt mycket på i införandet av detta. Men också hur vi ska utföra våra arbetsuppgifter och vem ska utföra våra arbetsuppgifter. För när vi tittar på vår personal så vet vi att det kommer inte räcka till. Det kommer inte heller räcka till att vi jobbar snabbare, effektivare och så vidare. Vi måste göra någonting annorlunda. Och just då att se teknologi, modern teknologi, som en möjliggörare för detta blir ju extremt viktigt för oss. Och verkligen fundera över de tre D:na i automatisering och robotisering. Vad innebär dirty, dangerous och dull för oss i regionen? Vad är det för arbetsuppgifter som vi faktiskt kan automatisera och robotisera? Och jag gjorde för ett par veckor sedan med ett par hundra sjuksköterskor i regionen en undersökning, en Menti. Bara för att kolla, vad har ni för arbetsuppgifter som ni skulle kunna klassificera inom de här olika tre? Och det som då kommer fram när vi pratar just dangerous, så är det faktiskt läkemedelshantering. De sa, vi kan faktiskt ta koll på människor att vi inte gör detta rätt. Och vi är så stressade och vi har inget systemstöd för det. Det är faktiskt väldigt farligt på det sättet vi gör våra arbetsuppgifter idag. Och när vi pratade Dalla, så de här repetitiva uppgifterna som återkommer, som är standardiserade, som vi faktiskt inte är så bra på, så kommer såklart dokumentation upp. Dokumentation, dubbeldokumentation, tung administration och så vidare. Så det finns väldigt uppenbart möjligheter för oss att göra saker mycket säkrare och mycket bättre. Sen är det också en anekdot som jag tyckte var intressant. För den här Menti så dyker det upp lite olika förslag. Sådär. Och ganska tidigt början så kom det tvätta bilen.
Och då sa jag, amen, ni kan inte ta era privata göromål här. Nu fokuserar vi på jobbet. Och då var det en ganska upprörd person i publiken som sa, det är inte privat. Jag står och tvättar min tjänstbil varje dag för jag jobbar med mobila team. Och så var det någon annan som också räckte upp handen och sa, ja men det gör jag också, jag jobbar med ambulansen, det gör vi, det är våra arbetsuppgifter. Och då tänker jag, har vi verkligen sjuksköterskebrist om vi låter dem stå och tvätta bilar på arbetstid? Det är en liten sådär reflektion jag gjorde på den. Så jag tror att långt innan vi robotiserar och automatiserar så finns det stor potential att göra annat. Sen är det också det här med att tänka nytt, att göra på andra sätt. Ni känner säkert igen den här bilden, den kommer ifrån Inera SKL tror jag. Där man pratar om fysiskt, eller digitalt när det går, fysiskt när det behövs. Och det är i synnerhet första linjens vård såklart. Där det är självservice, egenvård, den digitala vårdkontakten och sen den fysiska vårdkontakten. Det är också lite intressant med den här struten att den faktiskt är segmenterad. Det ska se ut som det flyter, men den illustrerar rätt så väl hur det fungerar. Det är ganska tydliga gap mellan de olika. Och det den också illustrerar det är att vi pratar om att förebygga ohälsa och att vårda sjuka. Vi har ett väldigt reaktivt sätt att tänka när vi tänker den nära vården. Och nu då när vi går in med vårt nya system och den nya tankesättet vi har, så vill vi faktiskt fokusera mycket mer på att främja hälsa. Att vara mycket, mycket mer proaktiva, att faktiskt jobba med identifiering av riskgrupper. Och det vill vi också se till i den här tratten. Det är att vi måste få en sömlös digifysisk vård. Vi kan inte tro att allting kan potentiellt börja med något digitalt för att gå in till något fysiskt. Det där kommer vara ett konstant omlopp av olika behov. Ja, jag kan börja fysiskt och det kan bli något digitalt som kan bli fysiskt igen och vice versa. Men att vi ska tro att det finns någon linjäritet i det. Det kommer inte finnas, utan varje situation kommer behöva sin lösning helt enkelt. Och när man sen då tittar ännu mer på detta så är det också integrerade vårdprocesser. För en del när vi tittar framåt är ju såklart den delegerade egenvården. Den vården som jag som faktiskt kan och vill själv ska kunna få utföra. Och den ska vara integrerad med hemvård och sjukvård. Så alldeles oavsett hur jag rör mig i min vårdprocess och mitt vårdbehov så hänger detta ihop. Och slutligen då, vi måste kunna jobba mycket, mycket mer med patientgenererad data eller persongenererad data. I synnerhet om vi vill börja att vara faktiskt mycket mer proaktiva än vad vi historiskt varit. Och för just den här patientgenererade datan är lurig idag. Det är mycket diskussion hemma i regionen om jaha, hur ska jag kunna veta om det är en bra eller tillförlitlig källa och så vidare och så vidare. Men vi kan snart inte ducka det där, för vi har ett hav av människor, möjligheter och tekniska lösningar. Och det är faktiskt utanför vår egen organisation som vi kan se de stora möjligheterna. Det finns i Skåne 1,3 miljoner invånare som potentiellt kan vara delaktiga på ett eller annat sätt i sin egen vård. Att ta ansvar för sin egen vård. Det skulle innebära en fantastisk avlastning för oss som region. Men det skulle också innebära att de personer som kan och vill göra någonting själv skulle få delaktiga också, där vi ser att evidensen talar för att resultaten blir så mycket bättre. Så det är verkligen en win-win-situation om vi lyckas med detta. Och just nu är det så här, ja men vi kommer undan kanske lite grann fortfarande för att man är så tacksam när man söker vård. Men det är en verklighet som snart är långt borta, för det finns... Det finns digitala aktörer som gör primärvård nära vård. Det finns mycket snabbare aktörer idag, så vi måste hänga med i detta. Och dessutom är det ju så att
idag ser vi bara början på alla dessa kanaler som finns runt omkring oss. I synnerhet med patientgenererad data. Och hur vi som region ställer oss den här typen av kanaler, tjänster, information. Hur integrerar vi den i vårt arbetssätt och våra arbetsprocesser? För är det någonting som kommer bli extremt viktigt för framtiden så är det ju användarupplevelsen. Den kommer vara avgörande för huruvida vi lyckas delegera vård och vårdansvar till patienter, invånare och anhöriga. Och avslutningsvis då, om man tittar om behov i form av att titta samverkan och så vidare, så är det så här att det rör sig så otroligt snabbt ute på marknaden idag, och vi i vården gillar att sätta stämpeln eller etiketten att folk är patienter. Men de sätter väldigt sällan den etiketten på sig själva. Utan vi måste ha en utveckling som är extremt användarnära, där vi kan utveckla tjänster i samband och i samråd med användarna. Och för att se till att vi blir relevanta i detta, det vill säga både i tid och i funktionalitet, så måste vi ha flera partners för framtiden. Vi kan inte som idag ha en partner, utan vi måste ha en grund eller vad ska jag säga, av många olika partnerskap som ska fungera både mot en region men även nationellt. Och det kommer till den sista punkten då. De nationella ramverken måste stödja och distribuera den regionala tjänsteutvecklingen så att vi i regionen kan hjälpa varandra på ett sömlöst sätt istället för att komma överens och införa någonting om 1 eller 3 år. Så att det är de här som vi ser nu. Det här kommer bli extremt viktiga faktorer för oss. Både internt i regionen men även såklart hur vi ska fungera nationellt. Tack! För Lena. Tack så mycket för det. Spännande att höra om Skånes resa som ni är verkligen mitt uppe i också. Mm. Och du har ju varit med och lyssnat en del här under dagen. Har du själv några reflektioner om just det här med Ineras behörighetsfederation och med Sambi och hur ni ställer er till de här? Hur man ska alltså inte kanske i detalj så, men man pratar inom sektorer, och det som vi, om man tittar på som region, så verkar vi inom fler sektorer inom just bara vården. Vi har ju Skånetrafiken hos oss också. Mm. Vi behöver få det fungera även på bredden, men såklart. Jag ser också gärna att ska man ha goda e-tjänster, så till exempel Försäkringskassan, alltså alla de här, det hela nätverket. För när vi ser att när man tittar på patienter och så till exempel behöver du vård och kanske en sjukskrivning. Det största orosmomentet är ju inte huruvida man ska bli frisk. Det största orosmomentet är ju huruvida man får sin sjukpenning. Så sådana sömlösa ramverk för att få en helhet att hänga ihop. För att man ska kunna fokusera på att bli bra och bli frisk. Och inte hur vidare jag ska kunna betala hyra nästa månad. Mm. Så att det blir ju det viktiga om man tittar ur det här perspektivet. Mm. Att det funkar sömlöst så, tänker jag. Ja. Jag tänkte att du hade med 2 intressanta perspektiv. Dels befolkningshälsa och dels patientgenererad data. Mm. Jag tänkte befolkningshälsa. Där är det väl fortfarande så när man tittar. Det finns ju jättespännande såna här beskrivningar från Epic, Cerner och de här stora, när man ser resultat som bygger ofta på att man har tittat på patienters journaler ganska djupt på bredden och liksom kan dra slutsatser av liksom allt från beteenden och ganska stora saker. Som har ni stött på patrull vad gäller att det är utmanande utifrån ett legalt perspektiv, integritetsperspektiv? Mm. Ja, men absolut. Och det är ju patientdatalagen såklart, huruvida det är en god integritetspolicy då. Och därför tittar vi väldigt mycket nu på samtycken. Vad är det för typ av samtycken vi behöver? Och lite grann som den diskussionen som vi hade här på morgonen, att vi har en lagstiftning som verkligen vill värna om en persons integritet, vilket är jättebra. Men jag tror att de flesta som kommer in i vården, de förutsätter vissa saker. De förutsätter att du har läst min journal. Mm. Att man faktiskt vet vem du är. Och på samma sätt tänker jag också att om vi i vården faktiskt skulle kunna upptäcka njursvikt innan den ens påverkar livet speciellt mycket, skulle jag vilja veta det då?
Alltså det är den typen, och det är en etiskt och moraliskt svår fråga, men vi tittar lite grann på, skulle vi kunna göra en spontan screening till exempel bland våra invånare? Att jag frivilligt faktiskt säger så här, men jag vill göra ett blodtryck och ett urintest. Mm. Och sen är det upp till mig, givet de resultat jag får, vad vill jag göra härnäst? Så att man försöker liksom ge möjligheter, men det är upp till personen själv, individen själv, huruvida man vill ta ett nästa steg. Men att liksom nudga lite grann på vägen liksom, till en möjlig hjälp. Just. Och jättekort bara också med patientgenererad data. Vi har många från e-hälsomyndigheten här. Man stöter på patrull med hälsa för mig för ett par år sedan. Och så där. Har ni sett att det kommer vara lättare att kunna skapa den här arien där ni kan ta emot den här datan för patienterna? Ja, men det tror jag. Det som, om jag nu har förstått situationen rätt, så just att det är en utmaning just för att man var myndighet med den här hälsa för mig-satsningen. Det är inte alls den regionen omfattas inte riktigt av den problematiken eller det lagrummet. Och i synnerhet inte om man tittar på att det är faktiskt vår leverantör som kanske bistår med tjänsterna. Då har man inte den så. Men det är svårt, för såklart det finns en etisk och moralisk aspekt i detta med. Som faktiskt är till för oss alla, som inte ska på något sätt liksom försöka dyka undan, utan man ska adressera vad var syftet med det. Liksom. Mm. Tina, tyvärr kommer vi till sitt slut. Stort tack Lena. Tack! Stora applåder för det. Tackar.